allihopa, hoppas det är jättebra med er. Nej, jag ska inte sjunga, men hej allihopa. Hoppas det är jättebra med er. Jag tror inte vi ska dit. Okej. Idag är en ny dag, nya möjligheter. Nej men idag är det nämligen så att jag är här med min lillebror Elvis. Hej. Och min mamma Jeanette. Ja. Och idag ska vi göra en väldigt spännande sak. Vi alla är försenade som vanligt, tänkte jag säga. Är det en nyhet i mina vloggar? Svar nej. Nej, men idag är det nämligen så att vi ska gå och dreja. Ja, ni hörde rätt. Jag ska dreja. Alltså jag ska bygga skålar. Det låter säkert helt sjukt. Men det är i alla fall det som står på schemat just nu. Och jag tänkte att ni får ju självklart såklart vara med. För att jag är så snäll att ta med er på sådana här saker. Nej, så nu ska vi i alla fall in i den här boden, stugan och börja dreja. Får vi se hur det här går. Nu sitter vi här då på drejarkursen, eller drejarskolan eller vad man kallar det. Och ja, det ska bli väldigt spännande att se. Hey. Här har vi då proffset. Håkan. Ja, proffset. Mm. Då är det så här. Det är det här vi ska göra idag. Okej. Okay. Mm. Och då är det ju det första man gör, det är att centrera heter det. Mm. Och då ska leran bli helt stilla på skivan. Mm. Fast den snurrar så ska den vara helt stilla så du trycker uppifrån och från sidan. Sen ska man bestämma hur djupt upp hålet ska bli så att det blir botten på föremålet. Mm. Sen ska man öppna upp den. Mm. Och sen ska man använda den här leran här nere för att dra upp den till en cylinder. Mm. Efter det, då börjar man formge den. Så det är liksom processen. Mm. Till nästan allt man gör. Och då sätter man sig så nära som möjligt. Mm. Och sen är ju pedalen, den är steglös. Så den stannar där man släpper den. Mm. Och det är bra att inte ha foten på den i början när man inte är van. Så sätter vi på lite tegelsten så den kommer upp med fötterna också. Så då börjar man med den här som numera heter klös istället för lerklump. Mm. Och smäller på. Ja. Mm. Slänger på den hårt så att den sitter rundad utan vatten under. Så kan man dra den lite grann på plats. Och sen kan man sakta klappa lite på den så här med båda händerna. Då blir den nästan färdigcentrerad. Och så måste jag sätta, precis. Och sen måste man sätta om skivan sen går det rätt. Är alla högerhänta? Ja. Bra. Ja, tog lite tid för mig att förstå. Ja. Tänka efter. Att det var. Ja. Okej. Okay. Jo, då är det full fart som gäller. Mm. Nu bort. Flyger den iväg. Det är bara sånt man har sett på filmer. Precis. Så nu ska vi då försöka först få den centrerad, stilla. Jäklar. Ja, men jag ska inte skratta ner. Ni får ta förklaringen sen. Mm. Om vi nu försöker få den här helt stilla med två händer så här. Då får man ta i som attan och spänna massa muskler så blir man supertrött. Alltså tar man sin arm, stoppar in mot magen. Drar en rak mot centrum på leran. Och så använder man kroppstyngden. Så man lutar sig över leran. Så börjar den stilla, ser jag. Sen när den börjar bli lite stilla så här. Så kan man lägga till, hålla tummen där. Och trycka upp det på. Så nu går en kraft rakt mot mitten och en går lite grann från sidan. Och är det nu så att man råkar släppa den här lite fort, då tappar den med en gång sin centrering. Aha. För när jag trycker på den, nu står hela lerklumpen lite snett. Aha. Så vill jag fortsätta ha den rakt, då måste jag släppa på trycket långsamt så att den hinner fjädra tillbaks. Aha. Titta nu igen, nu släpper jag fort och tappar den centreringen. Nu låter den sakta fjädra tillbaks. Och så behåller den centrering. Och det här gäller under hela drejningen. Alla moment. Gör man så här, yes, hepp. Och då bara funkar, funkar. Ja. Så då är det så här också med leran att... ja, nu ser det ut som nopp istället. Precis. Det är underlivsdrejning. Exakt. Jo, den följer ju med då i det jag gör. Men släpper den snabbt så tappar den centreringen. Alltså... släpper man mjukt så att den får gå tillbaks igen till sitt naturliga stöd. Kan du svara er snäll? Hygglo. Det ser jättelätt ut när du gör det faktiskt. Men det tror jag, du sa ju att det inte var det, men det ser jättelätt ut. Sen när man märker att den är helt stilla,
Så släpper jag mjukt och försiktigt. Då har jag lyckats centrera den. Mm. Nu ska jag göra hålet, steg två. Och ni ser att det hela tiden håller den lite lagom fuktig. Mm. Annars fastnar man på den. Nu är det fortfarande samma stöd där. Så den här armen ligger på. Mm. Jag sätter mitt finger mot centrum, men inte i centrum. Mm. Precis så att jag touchar den. Mm. Så. Och så trycker jag på här. Och så släpper jag mjukt och försiktigt när jag tror att jag har nått rätt djup. Mm. Tar jag nålen, sticker ner den, sätter ner fingret på botten och tittar. 1 centimeter, optimalt. Mm. Superbra. Då har vi gjort hålet, bestämt hur tjock botten ska. Nu ska jag öppna upp den. Då får ni nästan titta ner här i. Hallå, är ni med eller? Då sätter man ner fingret på det djup som man bestämt. Och sen drar man rakt emot sig. Sen tar man skärtråden tillräckligt långt bort ifrån skålen så att det inte händer en misstag. Tajtar till den, trycker ner mot skivan, drar en gång, gör rent tråden och drar en gång till. Och så släpper man den så fort som möjligt för att kunna förflytta skålen, annars börjar den fastna igen. Och så gäller det inte att tappa den. Så, nu är det eran tur. Ja. Men det tog 4 år att lära sig. Nej, det tar alltså för att kunna styra och göra precis det som man önskar. Ja. Så kan det nog kräva upp till 4 år av daglig drejning. Okay. För att bli riktigt fena. Ja, ja. Okej. Okay. Yes. Så därav så behöver ni absolut inte förvänta er att jag gör ett fint mästerverk. Det kan jag lova. Om det tar så lång tid att göra det bra. Men mamma, du verkar inte kunna för det är många naglar. Så hur ska du göra? Nej, jag tänker inte klippa av dem. Men jag får väl försöka och sen... Klippa av dem? Nej, är du inte klok? Vadå? De är ändå för långa. Nej. Jag skojar bara. Hej, jag själv. Ska vi få lite vatten här? Sitter så nära som ni kan för att ni ska få in armbågen mot kroppen och nå ända fram till leran. Eller ska vi göra så här? När den är helt stilla så är det dags att göra hålet i mitten. Den här tar en blå som trycker upp på botten och den där går rakt emot centrum. Den är in och den där går lite ner. När den är helt stilla nu så släpper den mjukt och försiktigt. Jättemedelbra. Ska vi se. Men hur går det? Jag vet. Nu är vi så här. Nu tar vi höger hand igen, precis som du gjorde för. Lägger den bara på leran. Är du med? Eller bloggar du? Nej. Lägg den där. Och sen så stöder du tummen på andra handen. Och så sätter du ner fingret nästan i mitten. Och så trycker vi på din sida av centrum, lite mer dit. Där, exakt. Och så trycker du ner. Den ligger och vilar bara. Ja. Inte krampa. Nej. Fox, den stödet på den andra och så det här fingret ska trycka ner precis in till centrum. Och så ska du ner så att det är 1 centimeter kvar. Så kolla jag inte. Det blir en liten plump på mitt. Och nu är det filmat på innan. Det är perfekt. Och så drar vi rakt emot oss. Ja, du får dra ta vilken du vill. Ända där nere måste vara titta. Där nere där du bestämt. Så bara rakt bakåt. Fortsätt bara bak. Inte släppa så här fort. Åh oh, gud, man måste ta i hårt alltså. Ja, i början. Sen går det snabbare och snabbare.
Dra rakt emot dig. Använd båda händerna som kraft. Oj. Oj, vad vill du dra? Dra mer. Jag kommer slå inte så starkt. Nej, precis. Jag har inte så starkt finger. Jag kommer bli dig, mamma. Jo då. Jag gör min egna. Det här är min egen variant. Då vet du, ta med den där kameran också. Jag ligger efter. Här har vi lillfingeröppning, kallas det här för. Försök att inte gå uppåt nu, för annars har du inget kvar utav leran. Jag vet. Så. Ja. Så ska han. Ja, vänta. Du ska börja där, ser du, i den gropen. Och sen ska du dra rakt emot det. Precis. Där börjar likna något. Och så släpper mjö. Precis, där var det för sent. Och nu kommer det snart att kötta ihop sig där nere. Ja. Och så blir allting jättevobbligt. Men det blir kul. Är det så? Ja. Vad händer då då? Det får vi se. Alltså jag tycker min är jättefin. Vad är det då? Va? En skål ser du väl? Den är bra. Jag gillar formen på den. Man kan ha det där också som trekopp. Nej, det vill jag inte. Man kan om man vill. Jag håller den till en skål. Ja, fortsätt du. Ta bara över den, för där nere lutar ni tillräckligt, eller hur? Så det är över där ska gå ut? Ja, det är ju här liksom, precis. Så då ska ju gå så här liksom. Och försiktigt, nu gör du ju superfort ju. Du måste ju gå ett varv varje gång. Så här blir det liksom. Och så får man vänta in den så att den verkligen hinner öppna sig. Så släpper man mjukt och försiktigt. Och så går man om där, så sakta öppnar du. Vi har den så, och så tyngden, och sen ska du göra så att den liksom stannar. Nu ska vi se, var gjorde jag mål? Där. Ja, ska vi se, ska vi ta. Gasa lite grann. Sen kan man faktiskt stänga med. Tråden på händerna. Inte pilla på den när den är så stilla. Det förstör man bara. Sånt fixar man efteråt. Trust me. Jag har gjort det för. Dra rakt emot dig. Ända ner på botten här. Fortsätt bakåt. Jag behöver den skålen. Yes. En skärtråd. Nu lyfter man upp den här. Ja. Så. Snyggt. Så ställer vi den här. Vänta. Elvis har lite lera i ansiktet. Borta. Ja. Okej, här har vi våra superfina skålar. Då vet ju jag exakt redan vilka som är mina. Denna superfina skål. Vad har du lagt i? Men han sa att det tar man bort sen. Precis. Och sen så har vi denna skål i min också. Superfin och vacker. Här har vi, mamma gjort en tekopp. Som det där var negativt. Ja, förlåt. En jättefin tekopp. Där är också en jättefin tekopp hon har gjort. Elvis har gjort en tallrik. Den finaste skålen. Ja, mammas finaste. Havsmussla. Ja, en havsmussla. Här, Elvis har gjort en skitsnygg tallrik. Den blev avskål. Dock vet jag inte vem det är. Nej. Den gjorde du. Nej, den gjorde jag. Nej, det är ju Elvis. Jag har gjort två. Gjorde jag det? Jag har gjort två. Vem har gjort den då? Det är jag. Så jag vet inte vem är. Jag vet i alla fall att den är min och den är min. Nu har vi drejt klart. Alltså det var skitkul måste jag säga. Dock, jag vet inte, alltså ni kommer ju få se på klipperna. Det var så extremt typ sensuellt. Alltså det såg så jävla roligt ut. Alltså för antingen såg det ut som en snopp eller så såg det ut som en tutte eller någonting sådär. Så det var ju verkligen extremt sensuellt såg det ut. Men det var jättekul att göra. Alltså det är verkligen, dit vill jag åka igen. Och vi har gjort så. Vi har ju också gjort så nu att vi har beställt färg och så. Så att nästa gång när vi hämtar dem så är de klara. Och jag har gjort alla mina skålar svarta för att jag tänkte att det är någonting ändå som ska passa in hem, alltså i mitt framtida hem. Så att
Alltså det här var verkligen skitkul. Så jag rekommenderar verkligen till alla som tycker att sånt här är kul att göra det, för att det var verkligen skitkul. Så boka drejtid. Man ska ha gjort det åtminstone en gång i livet. Så känner jag. Nu är i alla fall klockan ganska mycket. Det här var ju ganska, alltså det här var sent på eftermiddagen som vi åkte och drejde, för att det är tydligen fullbokat. Så att ja, det är populärt. Så att nu ska jag i alla fall börja rulla mot Norberg till Mattias. Jag saknar honom. Så, men det här var i alla fall allt för denna video, men jag såklart. Det här var i alla fall allt för denna video. Jag hoppas att vi syns nästa. Ha det bäst.